33 virus säljer charterresor till 5 länder i Europa. Cirkeldiagrammet visar andelen resenärer till de olika länderna under förra året. Så ni ser där, cirkeldiagram. Vilket resmål var populärast som vi tittar på? Ja då, den som är största andelen är den här. Och då pratar vi om Spanien. Jag tror det är den som gäller fortfarande. Ska vi ta B? Vilket resmål valde 25% av resenärer? Så det är 25%, den fjärdedel av resenärer. Så valde de Grekland. Och då C. Hur många procent åkte till antingen Spanien eller Frankrike? Så ska vi titta på Spanien. Frankrike. Sen adderar vi sen. Spanien, Frankrike. Vi tittar på Spanien eller Frankrike. Om vi tittar på den här då. Så. Det betyder att den här och den här, de är lika. Så om vi säger att den här Italien och Frankrike, 25% är det. Men den är större, så om vi kan säga att det här är 10%. Den här, är 10%. Så 25 plus 10 är det 35% som åkte till Spanien. Frankrike, om det här är Italien, är 10%, så det måste vara 15% är. Frankrike så har vi 50%, så hälften av resenärer eller turister från Sverige väljer antingen Spanien eller Frankrike. D. Är det där? Resebyrån sålde 5340 resor till Europa förra året. Hur många av dessa resenärer åkte till Grekland? Så vi vet att det är 25% åkte till Grekland, så har vi. Det finns två sätt ni kan göra. 5340 multiplicerar med 0,25. Det kan ni göra. Men om ni vill inte använda miniräknare så ni kan dividera det med 4. Det är också okej. Okay. Så då har vi 1 där, 3 där, 14, 3 igen, så har vi 25. Så har vi 1335 stycken eller personer som åkte till Grekland.